Men uppenbarligen fanns det någon som visste var hon befann sig och som ville ha något av henne. Kapitel 2. Örnsköldsvik. Bordet var dukat med olika sorters tunnbröd, västerbottensost, mandelpotatis, gräddfil, smör och rödlök. Men kanske viktigast av allt, enligt den pensionerade kriminalinspektören Christian Modig, rikligt med både öl och snaps. Flera av gästerna gick närmare när han tog upp plåtburkarna ur påsen. En Måsens, en Oscars och två Röda Ulven. Åsynen av de välvda locken fick honom att smacka högt när snålvattnet rann till i munnen. Han vände sig in mot huset och ropade efter Siv, frugan. Du, surströmmingen är här, kommer du? Kommer, kommer. Verandan var fortfarande fuktig efter ett dygns ihärdigt regn, men allt annat hade hunnit torka upp. De hade dragit ut ljusslingan igenom enplansvillans fönster tidigare under lördagsförmiddagen. Men än skulle det dröja några timmar innan skymningen föll. Och ljuset kastade gula ljuskäglor mot den annars gråvita tegelfasaden. Över stolsryggarna hade Siv hängt filtar. Augustikvällarna var kyliga. Lite vatten skvimpade ut från hinken som Siv kom släpande på. Och Christian sköt upp glasögonen på gässan, greppade surströmmingen och burköppnaren innan han sänkte ner dem i det svala vattnet.